Chego 3T, escrevi dar, A, B, C, D. Escrevi other, I, alika me, x upphöjt till negativ 2. Ska använda den här regeln då, så har vi y prim är lika med negativ 2. Multiplicerar med x upphöjt till negativ 2, sätter jag med 1. Så har vi negativ 2, x upphöjt till negativ 3. Eller, är negativ 2 multiplicerar med 1. Det där med, eller, jag gör det direkt. Ni behöver inte krångla till dividerat med x upphöjt till 3. Så, titta på någon annan färg. Denna där. B där nu då. Så har vi y är lika med. N dividerar med x upphöjt till 4 som ni ser där. Kan omvandla den till x upphöjt till negativ 4. Så har vi y är lika med negativ 4 multiplicerar med x upphöjt till negativ 4 subtraherar med 1. Så har vi negativ 4 x upphöjt till negativ 5. Eller y prim är det. Förlåt. Y prim nu är negativ 4 dividerat med x upphöjt till 5. Ska vi titta på C. Ser C där. Y är lika med 2 dividerat med x. Eller, man omvandlar den till 2 multiplicerar med x upphöjt till negativ 1. Så y prim är lika med 2 multiplicerar med negativ 1 multiplicerar med x upphöjt till negativ 1 subtraherar med 1. Så har vi negativ 2 multiplicerar med x upphöjt till negativ 2. Eller, kan vi säga, y prim där nu då, y prim är lika med negativ 2 dividerat med x upphöjt till positiv 2. Titta på det. Så. Y är lika med x är där med 5 dividerat med x upphöjt till 2. Kan vi omvandla den? Y är lika med x är där med 5 multiplicerat med x upphöjt till negativ 2. Så y prim nu har vi x upphöjt till 1 subtraherar med 1. Enligt den första regeln som vi har lärt oss, där vi adderar med 5 multiplicerar med negativ 2, multiplicerar med x upphöjt till negativ 2 subtraherar med 1. Egentligen det här är också exakt samma som vi har lärt oss innan. Då har vi 1 där, därför att x upphöjt till 0 är 1, adderar med, eller subtraherar med 10, x upphöjt till negativ 3. Skriver vi en gång till. 1 subtraherar med 10 dividerar med x upphöjt till positiv 3 istället.